طرف الخط يعني فاست تقريبا جاي من الطرفين للبس بدون في سنتر هارك يكون ممكن. Åk Mackan! Macka tilltalar. Thank you.
nummer 5, Bakaneringen med 2-1. Mål nummer 29, Filip Lindgren, assisterad av 25, Ligan Lindberg. Thank you.
Hvor vi skal anden minut og koste brevet om. Man kan ju titta innan man ser att den är ute. Felix! Den där var lite... Kan vi se det? Ja, Marcus! Thank you.
Ja! Jag har 48 in i andra perioden, där Tyresa, andra mål, Hugo, Renberg, assisterad av 16, Felix, Herman och nummer 10, Carl Sagen. Jobba Marcus! Oh!
Amen. Där är det försök
assisterad av nummer 29, Filip Nygren. Come on, Tigers!
första matchen. Spelare, domare och publik som idag har blivit 45 personer.